Bakterier, virus och andra mikroorganismer finns överallt runt omkring oss. De flesta är livsviktiga för oss, men ett fåtal bidrar till sjukdomar. Mikroorganismer är mästare på att förändra sig, överleva och spridas. De använder oss människor för att kunna spridas effektivt. Det är de redan sjuka och svaga som är mest utsatta. Alla vi som arbetar med dessa människor har ett gemensamt ansvar att hindra smittspridning. Tyvärr vet vi inte vem som bär på smitta. Därför är det viktigt att basala hygienrutiner är detsamma för alla, alltid. Hygienrutinerna är enkla, men det tar ett tag innan det blir en vana. Så påminn varandra. Här är utrustningen som behövs. Detta är Frida. Klädsel. Rätt klädsel är kortärmat för att korrekt kunna utföra handtvätt och desinfektion. Arbetsdräkten byts dagligen. Aldrig ringar, smycken eller klockor på händerna. Naglar ska hållas korta. Det är heller inte tillåtet att använda nagellack eller lösnaglar. Långt hår och skägg ska vara uppsatt. Huvudduk byts varje dag. Handsprit. Använd alltid handsprit före och efter kontakt med en brukare. Om händerna är synligt smutsiga används dessutom tvål och vatten. Plastförkläde. Använd plastförkläde när din arbetsklädsel riskerar att komma i kontakt med brukaren. Alltid vid risk för kontakt med kroppsvätskor och utsöndringar, såsom vid toalettbesök, dusch och bäddning. Plastförkläden är engångs. Handskar. Används enbart vid risk för kontakt med sår, kroppsvätskor och utsöndringar. Även om handskar används krävs handsprit före och efter arbetsmomentet. Handskarna tål inte att spritas. Ja, svårare än så är det inte. Hej då!